Black Lives Matter-rörelsen har satt världen i brand med globala protester och kravaller i stora delar av världen som följd. Vad säger dessa reaktioner om det västerländska samhällets tillstånd? Jag heter Henrik Jönsson och jag är en oberoende libertariansk entreprenör och samhällsdebattör. Polisbrutalitet med rasistiska förtecken har lett till både upplopp och skoningslös kritik av amerikansk polis. Vad handlar protesterna om? Vad är en poststrukturell maktanalys och hur påverkar dessa båda fenomen det västerländska samhället? Dessa frågor tar jag upp i veckans video. Om du uppskattar mina filmer så är jag tacksam om du stöttar mig via något av betalningsalternativen här ute till vänster. Varje film jag gör tar flera dagar att producera och att göra en ny aktuell video varenda vecka skulle inte vara möjligt utan ert fortsatt generösa stöd. Ett stort tack till er som bidrar. Glöm inte heller att prenumerera på min kanal här nedanför om du inte redan har gjort det. Klicka i klockikonen och prenumerera på mitt veckobrev så att du inte missar mina filmer, vilka jag släpper med ett schweiziskt urverks noggrannhet varenda lördagsmorgon klockan 08:00 svensk tid. Idag pratar jag om protester, poliser och problem. Häng med! Oh heaven, that one might read the book of fate and see the revolution of the times. Så utbrister den desperate kung Henrik IV i William Shakespeares pjäs med samma namn inför ett allt mer annalkande inbördeskrig. Och nog har mänskligheten haft få trognare följeslagare genom historien än just konflikter och protester. Själva ordet protest är latin och består av delarna pro, vilket betyder för eller offentligt, och testis, vilket betyder vittne eller hävdelse. Att protestera kan alltså sägas vara att offentligt och inför vittnen med kraft hävda någonting. Från Spartacus slavuppror i antikens Rom via kyrkosplittringen som kom att kallas just protestantism till moderna demonstrationer, medborgarrörelser och aktivism har protesten ständigt spelat en central roll för det mänskliga samhällets maktfördelning. Världen står just nu i brand under parollen “Black Lives Matter” och gnistan som tände protestens eld var denna gång ett våldsamt polisingripande i Minneapolis. Den arresterade afroamerikanske dörrvakten George Floyd kvävdes till döds efter att en av poliserna under flera minuter pressat sitt knä mot den gripnes hals, trots att denna flera gånger sa sig inte kunna andas. Från sina håll anklagas just nu hela den västerländska parlamentariska demokratin för strukturell diskriminering, med en systematiskt rasistisk polis som enligt dess belackare bör avskaffas. Nyttjande av våld är i de flesta demokratiska samhällen förbjudet eller hårt reglerat. Staten har monopoliserat användandet av våld genom polis och militär i syfte att försvara rättssamhället och se till att demokratiskt stiftade lagar efterlevs. Detta överlåtande av våld från individ till stat vilar på ett förtroende där individen upplever sin säkerhet försvarad av ordningsmakten på ett sätt som gör individuellt våldskapital onödigt. People can now suddenly feel safe. För att förvalta detta förtroende är det därför angeläget att löpande kritiskt granska och utvärdera hur statens våldsmonopol används. Polisen i Minneapolis har enligt siffror från The Wall Street Journal sedan 2012 mottagit över 2600 civila tvistemål, varav endast 12 ledde till att en polis tilldömdes något straff. Och av dessa 12 fick 8 endast en skriftlig varning. Det hårdast utdömda straffet var 40 timmars avstängning från tjänsten. You are grounded, mister! Bakgrunden till detta låga antal rättsliga efterspel bottnar i det mycket mäktiga polisfacket, vilket generellt motsätter sig reformer och som uppfattar sig försvara en utsatt yrkeskår.
Samtidigt bör man ha klart för sig att den amerikanska polisen enligt The Bureau of Justice Statistics 2015 hade ungefär 53,5 miljoner kontakter med allmänheten, varav mindre än 0,2% under ett typiskt år resulterar i dödligt våld. Frågan gäller alltså inte om man är för eller emot polisen, utan snarare hur medborgerlig kritik kan organiseras i ett demokratiskt och konstruktivt format som bäst tjänar hela samhällets intressen. Ett historiskt exempel på en slagkraftig proteströrelse är 1950- och 60-talets amerikanska medborgarrättsrörelse, vilken under ledning av sydstatspastorn och aktivisten Martin Luther King genom juridiskt arbete och mästerligt opinionsbildningsarbete lyckades avskaffa de amerikanska rassegregeringslagarna. Låt oss en gång för alla fastslå att rasism utgör den allra uslaste och lägsta formen av kollektivism, där människor inte bedöms för sina individuella prestationer utan utifrån generaliserande fördomar om den grupp de anses tillhöra. Att med kraft opponera sig mot denna form av vulgärt förtryck är inte bara en humanistisk plikt. Att försvara ett öppet, meritokratiskt samhälle mot politisk manipulation är dessutom ett nödvändigt marknadsekonomiskt axiom. Jämfört med Martin Luther Kings bildade aktivism och retoriska karisma har dock dagens protester fler likheter med det tidiga 1990-talets Rodney King-kravaller i Los Angeles. Rodney King var en afroamerikansk byggnadsarbetare som greps för rattfylla och misshandlades mycket svårt av polisen. Misshandeln filmades av en privatperson som skickade inspelningen till en lokal nyhetsstation, vilket gjorde den till en form av tidig analog viralvideo. När rättegången, som hölls året efter, inte lyckades döma någon av de inblandade poliserna för övervåld utbröt inom ett par timmar kravaller över hela Los Angeles. Here we go. We are going to wait and see what happens. Oavsett hur rättfärdigad vreden än må vara, är problemet med kravaller, vandalism och plundring att kriminellt beteende av denna typ både undergräver aktivismens legitimitet och utlöser okontrollerbara konflikter som riskerar att riktas åt helt fel håll. Dessa våldets tragiska och kontraproduktiva konsekvenser illustreras väl av denna förkrossade butiksinnehavare som i samband med Rodney King-kravallerna fick sin affärsverksamhet plundrad. It's not right! It's not right what y'all doing! What is going on, Troy? I'm trying to make it! 30 år senare upprepas exakt dessa hjärtskärande konsekvenser för hederliga och hårt arbetande småföretagare i sviterna av George Floyd-upploppen. You says Black Lives Matter. I worked here part-time. Plus, I'm a part owner of this store. You said Black Lives Matter. Why don't you choke me? I'm black. Tell him, sister. Look what you did to my store. Ingen oförrätt rättfärdigar att man urskillningslöst bränner oskyldiga människors bilar, plundrar deras affärer och häver ur sig att man hatar andra etniska grupper. För det enda dessa individer gör är att undergräva proteströrelsens legitimitet. Något som dock är ett nytt fenomen jämfört med Rodney King-upploppen är det stora antalet vita människor som under baneret “solidaritet mot strukturell rasism” också deltar i kravallerna. Strukturkritiken springer ur vad som ibland kallas poststrukturell teoribildning. I korthet hävdar poststrukturalisterna att all identitet är socialt konstruerad och att den etniska, könsmässiga och sociala självbilden är subjektiv, okränkbar och omöjlig att kommentera för människor utan den egna gruppens erfarenheter. Captain, I never will understand humans. Denna teoribildning kallas ibland för identitetspolitik och gör genom så kallad intersektionell maktanalys gällande att en maktmässigt överordnad individ är oförmögen att varsebli sina privilegier och därigenom också är diskvalificerad från att kommentera på en maktanalytisk underställd grupps situation.
Detta gör att jag själv i egenskap av vit, heterosexuell, högutbildad och rik man i den poststrukturella maktanalysens ögon utövar en form av strukturellt våld genom att jag överhuvudtaget dristar mig att kommentera på de protester vi nu ser. You know nothing about it because you're white. Samtidigt betraktas underlåtenhet att säga de saker maktanalytikerna anser sanna också som våld, vilket under de rådande protesterna uttrycks som “white silence is violence”. Detta skapar ett tillstånd där den som maktanalytikerna utsett till överordnad endast tillåts uttrycka exakt vad den poststrukturella analysen hävdar, eftersom både tystnad och andra åsikter likställs med våld. You're damned if you do, and you're damned if you don't. Genom att omdefiniera våldsbegreppet på detta sätt gör poststrukturalisterna det gradvis möjligt att med lagen som verktyg bestraffa meningsmotståndare, eftersom våld är olagligt, även om förövaren kanske inte själv är medveten om det strukturella våld vederbörande utövar. I thought you liked it. I was being nice! Låt mig då som svar på detta poststrukturalistiska perspektiv inskärpa att jag varken erkänner eller accepterar en ideologi som underkänner människors förmåga till konstruktiv kommunikation. Att frånta människan kapaciteten att genom förnuft och samtal utveckla sin kunskap om tillvaron, för att istället ersätta den med oöverbryggbara subjektiva verklighetsbilder, är att frånta människan det enda verktyg för överlevnad och utveckling som hon har. Människan har inte klor som de stora kattdjuren, eller vingar som fåglarna, vi saknar fenor som fiskarna och är inte bepansrade som insekterna. Människan har bara sitt medvetande och sitt förnuft. Naken kommer hon till jorden, och i sitt anletes svett förtjänar hon sitt uppehälle. Den civilisation mänskligheten byggt vilar uteslutande på uppfinningsrikedom, kommunikation och på hårt arbete. Den poststrukturalistiska ideologin ersätter allt detta med en solipsistisk mardröm, där endast maktanalysens prästerskap tillåts avgöra vem som i den subjektiva moralvärldens moras bör tillåtas få yttra sig och under vilka villkor. Detta är inte bara totalitär repressiv ondska, det är dessutom den direkta motsatsen till de toleransens ideal man påstår sig företräda. Så hör mig nu och tro mig senare. Den som generaliserar negativt, oavsett om det gäller judar, araber, kvinnor, män, svarta eller vita, med maktanalysen som förevändning, är själv bara en diskriminerande rasist eller sexist som tillämpar kollektiv skuldbeläggning på de grupper man inte tycker om. Vi kan inte se på dig om du är en våldtäktsman eller inte. Och därför förutsätter vi att alla män är våldtäktsmän. För den kollektivistiska principen är fel. Att relativisera moralen gentemot en subjektivt uppställd maktordning där den uppfattat underordnade fråntas ansvar för sina gärningar medan den uppfattat överordnade tillskrivs synd för sin blotta existens skull. But existing is basically all I do! Det genererar hela den mänskliga samvaron till en flytande moralisk transaktion där offerskapet utgör valuta. I'm 13% victim. I'm 21% victim. Att söka katarsis i den poststrukturella moralismens bottenlösa träsk blir för den uppfattat överordnade omöjligt, med underkastelse och syndabekännelse som enda godtagbara svar. And I want to say, as the representation of the Swedish people, that we have failed! Denna reaktion manifesterades på ett kontroversiellt sätt under en olaglig demonstration i Stockholm, där en ung poliskvinna valde att gå ner på knä i solidaritet med de demonstrerande aktivisterna. En välvillig tolkning av detta agerande är att poliskvinnan genom detta desarmerade en potentiellt våldsam konfrontation mellan demonstranter och polis, men detta beteende riskerar även att ha långtgående konsekvenser för våldsmonopolets legitimitet. Det förtroende den demokratiska rättsstaten vilar på fordrar nämligen att den är ideologiskt neutral och att alla medborgare betraktas som lika
inför lagen. Oaktat hur många känslosamma människor som vid en viss tidpunkt delar en viss moralisk övertygelse, måste den institution som monopoliserat användandet av våld stå emot den publikfriande impulsen att ta ställning för eller emot sakfrågor. Ett våldsmonopol som uppfattas välja sida förlorar sin legitimitet hos de delar av befolkningen som inte håller med, urholkar därför rättsmedvetandet eftersom lagen på grund av detta uppfattas som partisk och relativ. Argumentet att den knäböjande polisens val var moraliskt korrekt är ogiltigt eftersom polisens uppdrag är att upprätthålla lagen utan subjektiva värdeomdömen. Konsekvensen av att stötta spontana polisiära moraliska ställningstaganden är att man då även måste acceptera att polisen nästa gång spontant kanske kommer att ta ställning för värden som du själv avskyr. For God's sake, we bend more rules than the Catholic Church. För de värden vårt samhälle tillåter polisen att med våld försvara ska nämligen demokratiskt förankras och kodifieras i form av lagtext, inte beslutas om i stundens ingivelse av enskilda tjänstemän som får feeling. Oh my gosh, dude! I'm so inspired right now! När polisen stoiskt säger sig tillämpa ett tålamod av guld just den här dagen är det inte ett tecken på ansvarstagande. Det sänder istället signalen att lagen tillämpas relativt och att den är flexibel om man är tillräckligt många som känner tillräckligt starkt för någonting. Mycket tyder på att den amerikanska polisen är i stort behov av reform och genomlysning. I den mån som rasism och polisbrutalitet förekommer måste detta med kraft kritiseras och rensas ut. Poststrukturalisterna kräver dock en betydligt mer radikal hantering av problemet. Avskaffa polisen! Avskaffandet av polisen kan framstå som antingen en anarkistisk utopi eller en naiv dystopi, men är ur ett poststrukturellt perspektiv helt rationell. Eftersom den poststrukturella maktanalysen gör gällande att verkligheten endast består av mentala konstruktioner som språk, tankekoncept och bilder, anses vägen till förtryckets avskaffande vara att man ersätter dessa konstruktioner. Denna föreställning ligger ytterst till grund för att bilder, som till exempel Sverigebilden, bedöms viktigare att kontrollera än de underliggande ekonomiska och sociala sakförhållandena, och förklarar varför man exempelvis tillmäter upprättandet av nya ord och pronomen så stor vikt i poststrukturella kretsar. Detta förklarar även den våg av historierevisionism som just nu sveper över västvärlden, där böcker, filmer och tv-serier som anses företräda en förtryckande verklighetsbeskrivning gradvis rensas ut. Låt mig inleda med att fastslå att privata medieföretag har all rätt att välja vilket material och vilket innehåll de vill distribuera, och att det kan finnas både affärsmässiga och ideologiska anledningar till att då och då redigera katalogen över vilka filmer, tv-serier och böcker man vill associeras med. I don't like the show anymore. Det kan även vara legitimt att man i demokratisk ordning fattar beslut om att inte prominent exponera minnesmärken och framställningar som upplevs som smärtsamma eller som sårande. Exempelvis vore det sannolikt klokt av TV4 att ta avstånd från Raine och Mimmi i fjällen, men den större frågan gäller de samhällsströmningar mediebolagen reagerar på när de positionerar sig för att vara samtidsmoraliskt dygdiga. För bolag styrs ytterst inte av moral utan av affärsmässiga intressen, och tjänar mer som lackmustest på tidsandan än som moralens väktare. Och tidsandan föreskriver allt lägre tolerans gentemot innehåll man inte uppskattar. Ett aktuellt och tragikomiskt exempel på detta är hur tidningen Washington Post nyligen publicerade en debattartikel som krävde att alla filmer och tv-serier om poliser också borde läggas ner. Detta hade möjligen varit en begriplig reaktion i samband med premiären av Polisskolan 3, men är alltså en allvarligt menad uppmaning för att bryta det strukturella våldet. Ett än mer extremt exempel är att BBC i dagarna valde att plocka bort ett klassiskt avsnitt av komediserien Fawlty Towers, Pang i bygget på svenska, i vilket komikern John Cleese bland annat gör narr av tysk nazism.
Samtidigt river demonstranter egenmäktigt ned statyer över Christopher Columbus under förevändningen att kolonisationen av Amerika utgjorde ett övergrepp. Om du inte gillar vad du ser, måla över det. Om din högra hand förleder dig till synd, hugg av den och kasta den ifrån dig. Om du inte uppskattar en samhällsföreteelse, utplåna dess existens. Det är lätt att göra sig lustig över poststrukturalisternas radikala föreställningsvärld. Men det är angeläget att denna allt mer extrema ideologi konfronteras med ett sansat och pragmatiskt ifrågasättande. För ambitionen att förbjuda, förinta eller förvrida alla fenomen som man finner stötande leder, oaktat eventuellt goda föresatser, uteslutande till ett allt mer moraliskt auktoritärt samhälle. Jämförelsen kan låta överdramatisk, men de afghanska talibaner som år 2001 förstörde flera 2000 år gamla buddha-statyer agerade på snarlika bevekelsegrunder. Buddha-statyerna uppfattades som moraliskt oacceptabla och bedömdes riskera att förleda folk. Talibanerna förstörde inte buddha-statyerna för att de var onda, dumma eller obildade, utan för att de uppfattade sig rakryggat stå upp för vad som var moraliskt rätt. Låt istället den som är utan synd kasta den första stenen. För om alla historiska gestalter ska bedömas utifrån samtidens moraliska övertygelser blir inte mycket av vårt förflutna kvar. För även Martin Luther King var emot homosexualitet. Upptagenheten av att utan nyansering vilja förbjuda bilder, ord och texter riskerar att i allt högre grad istället förhindra verkliga konkreta förbättringar av människors livssituation. För att ånyo citera Shakespeares Henrik IV: “Heat not a furnace for your foe so hot that it do singe yourself.” Tycker du att protester och pragmatism är rimligare medel för förändring än kravaller och censur? I så fall tycker jag att du ska dela den här videon med dina vänner. Och varför inte prenumerera på min YouTube-kanal när du ändå är igång? Har du egna erfarenheter av poststrukturalismens inflytande i samhället? Dela i så fall gärna med dig av dina upplevelser i kommentarsfältet här nedanför. Jag uppskattar all respektfull kommunikation, men håll er till ämnet och var artiga mot varandra. Jag accepterar inte aggression och personpåhopp i mina idédrivna kommentarsfält. Tack för att du respekterar detta, oavsett din ideologiska hemvist. Jag heter Henrik Jönsson och jag försvarar rätten att protestera och kritisera myndigheter, men avkräver ingen någon plikt att hålla med mig. Tack för mig och tack för att du har lyssnat.